Hej och välkommen till min YouTube-kanal. Idag så ska jag visa ett enkelt recept på hur man gör rallaros. Saft heter ju egentligen, men jag skulle nog hellre säga rallarosdricka. När jag skulle ut och plocka rallaroser så hade de börjat blomma över. Och jag hade tur som hittade så att jag kunde lägga in dem i frysen tills jag skulle göra filmen. Nu har jag fått väckt upp de här blommorna. Egentligen så kan man ju ta per styck då. Men då har jag tagit ungefär 35 gram blommor. Det låter ju tokigt att man väger, men... Och de ser lite konstiga ut, men det är inget fel på de här blommorna. Sen så ska det bara pressas citron i. Och egentligen på den satsen så ska det vara 1 liter vatten, 760 gram socker. Och så ska det vara pressad citron, egentligen 5 deciliter. Men det har inte jag, utan jag har tagit 2 deciliter pressad citron. För jag hade bara det hemma i citroner då. Plus att jag har tagit ungefär drygt 1 deciliter med rabarber istället. Och det funkar ju lika bra. Det ska vara 1 liter vatten till det här. Och det har säkert också gått att koka upp på vattenkokare. Men i det här receptet ska man göra som en sockerlag. Man ska alltså koka upp vattnet med sockret på spisen först. Så. Sockerlag. Jag har som sagt dragit ner på sockret för man behöver inte så mycket som det står i receptet. Då får man börja med att lägga i blommorna precis som man typ gjorde med älggräset så här. Det ser lite ut som att de är brun, men det blir saft ändå. Och nu kan man göra, nu har jag både blommor och lite kvistar. Om man vill ha en mer rosa saft, då försöker man att repa blommorna och dra dem ifrån de här. Men det blir ju saft ändå. Det går att frysa alla blommor. Jag har provat att frysa rosenblad, älggräs, ja egentligen alla blommor. Och jag har gjort saft på dem under vintern till och med, och det har funkat. Det ser ju ut som att det här är ju de här som har, det här är ju de som man kan säga har blommat över. Men det ger saft ändå. Och smak ändå. Jag har hällt i citron, pressade citronsaften här i med kärnor och allting. Jag tycker att det blir godare med färska citroner. Skulle man mot förmodan inte ha det hemma, men man kanske har pressat citron på flaskan, så tror jag att det går minst lika bra. Men det är ju alltid gott med färsk citron. När vattnet, sockervattnet har kokat upp här på spisen, så man får passa den lite grann för det blir ju lite klippet kan man tänka. Då ska vi hälla på det på blommorna här. Och sedan så häller vi på det här som jag häller här. Sen gör vi precis som med älggrässtrickan, att vi lägger en aschett, blir det nog typ en sån här kan man ta. Så lägger man den ovanpå här. Och så kan man sätta en tyngd på. Så att det är en motel eller vad som helst. Sen så ska den här saften eller drickan stå i ungefär 6 dagar. Och jag har gjort den här tidigare i slutet på juli. Och då stod den faktiskt 6 dagar. Och den ska ha en smak av rabarber, kanske lite krusbär, rödvinbär. Men ha rallarosdoften i saften. Så att det blir som en blomdoft, men det blir också en smak av ja, typ som rabarber fast ändå inte. Det är svårt att säga. Och jag smakade av saften då när jag gjorde den sist. Efter ungefär 4 dagar. Men jag var inte riktigt nöjd. Så det fick stå faktiskt 2 dagar till. Så på 6:e dagen så hällde jag upp saften. Jag brukar när jag kokar upp en sockerlag. Då brukar jag faktiskt vispa lite grann i när det börjar bli varmt med en visp. För att jag tycker att. Ja, då behöver man inte vara rädd att det är något socker som har fastnat på botten eller någonting. Utan... Och det här kan upplevas ganska så satt och skriskigt. Ändå har jag dragit ner. Jag tog bara 500 gram socker, men det ska vara 760. Men när jag gjorde saften tidigare här, då i somras, då drog jag faktiskt ner på socker. För jag tyckte inte att det behövdes. Det blir lika gott ändå. Koka så, den här sockerlagen. Och det var lite varmt så jag måste ta pannlapp. Så. Då ska vi slå det upp på de här blommorna här. Och som sagt, det ser ut som att det... Det är sällan man gör en sockerlag faktiskt, men i den här saften så ska man göra det. Så. Och så sen så slår vi på det här. Så. Nu räcker det nog inte den här skärten till, så vi får nog ta en flata. Men det är bra när man kan tynga ner på. Man kan ta lite mindre vatten om man vill. Man kan bara ta 7-8 deciliter vatten också. Det är inte så jättenoga. Nu ska den här saften, du ser hur det ser ut här. Eller ni ser hur det ser ut här. Nu ska det här stå. Först och främst så kan vi smaka av det nu på typ 3 dagar. Och då får man känna. Tycker man att nej, men det här känns bra.
Då silar man bara uppe, men då, vi återkommer till silningen sedan. Nu får det här ska kalla en stund och som ni ser så hittade jag ingen tallrik som passade, så jag ska få söka åt den sedan. När det här har börjat kalla, man ska ju aldrig ställa in varma saker i kylskåpet, då ska vi ställa in den här i kylen och då får den stå så. Då kan man tänka att ja, jag brukar röra i det här en gång om dagen ungefär. Nu har den här stått i 5 dagar ungefär. Ja, 5 dagar blir det. Och ni ser, om man filmar här så ser det bara ut som ett blask. Allt det här har ju tappat färg. Och den här gången, när jag gjorde förra omgången innan jag gjorde filmen, då hade jag ju som sagt citroner i. Men den här gången hade jag rabarber. Den här blev också jättefin. Så det kan man göra om man vill. Ni ser, det är ju både kärnor och rabarber. Så nu ska jag bara sila upp den här. Den här har fått en smak av... Man känner smaken av blomdoften, så kan man säga. Och så känner man lite rabarbersmak och så kan det vara lite grann en viss touch utav krusper, tycker jag i alla fall. Och sen så då, som med allting annat, så måste man ju frysa saften. Jag fryser all saft. Det är kanske inte ni har blivit uppmärksam på i filmerna jag har gjort, men jag fryser all saft för att jag har ju inget konserveringsmedel i. Och jag tycker att det funkar bra. Då använder vi samma silduk som jag sa som förra gången. Den har blivit färgad av alla möjliga sorters färger. Här, så. Sen är det så att om man... jag kommer inte ihåg om jag sa det från början. Men om man repar bladerna. När jag repar blommorna från skaftet på rallarosen. Då blir saften mer rosa. Om man bara lägger i de här blommorna som de är. Då blir inte saften lika rosa. Nu har ju den här också fått färg av rabarberna. Ändå var det sena rabarber och de är ju inte lika rosa. Så att, ja, då får det stå och rinna här en stund. Nu har vi silat upp saften. Och ni såg, jag hade ju ett urkslag under. Och då ser ni, det som är kvar, det är det här. Kolla, här. Bara som ett mos. Och det är ingenting kvar av det. Och då är det bara hälla upp på flaskor. Då ser ni att det blev idag 3 flaskor och jag älskar ju de här flaskorna, men då ser ni den, här ser ni färgen. Och när jag gjorde förra gången för att göra ett test innan jag då nu som sagt gjorde filmen, då gjorde jag bara på blommorna. Då hade jag ju citroner, inte rabarber, men det blir nästan den här färgen i alla fall. Så att det här är nog ganska mycket från blomman. Och jag tycker absolut att ni ska testa att göra det här. Den tar lite längre tid. Inte att göra ordning själva grejen, grunden, men att göra... Du måste ju vänta fler dagar än typ på rabarber och så. Om man gör en kallrör rabarber eller den vi gjorde älgräsdricka. Den här har stått nästan 6 dagar. Och nu tog vi den på 50 dagen. Den blir bara godare om ni väntar en dag till. Så det här rekommenderar jag. Men det är ju så här nu, har ju tyvärr, mjölkörten har ju blommat ut. Så att om man inte bor längre norrut, då kan man ha tur att hitta rallaros fortfarande. Men jag tror att den har blommat ut på de flesta ställen. Så det är för er som inte hinner göra, spara receptet och gör det nästa sommar istället. Tittat på min YouTube-film och hoppas att saften ska smaka för er som kan göra. Och i vanliga fall så brukar jag ju när jag säger hej då inte säga vad jag ska göra nästa gång. Men idag blir det ett undantag, för att nästa gång så ska jag visa hur man gör hydrolat. Och jag ska göra på rosenblad. Och jag visste knappt vad det var innan. Men jag har sökt och tittat och lärt mig, så att nästa gång så ska jag visa hur man gör det på ett enkelt sätt hemma själv. Tack och hej!